vänskap. Men jag måste också ha något. Nej, vid vänskaplig match betyder vänskap. Man skakar hand. Kolla, kolla. Släng bort den där. Skarp! Nej! Jag vill ha på mina läppar. Det kan jag göra. Okej. Nu lovar jag på läpparna. Okej. Vänta. Ställ dig här vid kameran. Här är fina kameran. Kom hit. Sminkar i. Läpparna är idag. Nästan rätt. Åh, för att dina läppar blir sexigare ut.